17.02, 17.03, 17.04. Anna, är du med? Så bra. Och Stefan? Bra. Ja. 17.04, 17.05, 17.06, 17.07, 17.10. 2! Bra! Och så Fredrik. Precis. Det är bra, det är bra. Och så vann man över. 2! Ja, det är bra, det är bra. Och Fredrik. Precis, kom inte för sent nu här in. Ja, det är bra! Åsa! Precis. Ralli, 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 ralli. Det här är skitbra! Bra! Nej, inte du. Bra! Ralli, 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 ralli. Det är bra! Mannheimer! Och så crescendo! 2! Fredrik! Fan vad du är äcklig!